Hejsan, nu ska jag göra en review på eget gjort läppbalsam som jag gjorde nyss. Jag vet inte om videon kommer ihåg, jag har inte kollat på den än. Det blev så, men det här är det. Inte så mycket, alltså så här, jag gjorde inte så mycket. Det är en väldigt fin och rosa färg. Det ser ut så. Men då ska vi testa det. Ursäkta mig. Nu vet inte jag hur färgen blev. Jag tror inte att det blev så mycket färg. Det är teman som låter. De har typ Xbox på. Men så här. Ja, det är väldigt bra och så. Jag har haft ett läppbalsam förut, alltså sånt här. Eget gjort. Och jag tycker det funkar väldigt bra. Ja. Men vi hörs i nästa video. Så ja. Hej då! Coolaste Fippi hälsar.